Då ska vi se. I den här uppgiften så lyder A-frågan: har kurvan en maximi eller minimipunkt? Så A här, vi ser att vi har en positiv x2-term, vilket ger att funktionen vi ska se efter, ger att funktionen, när vi ritar upp den som en kurva, ger att kurvan har en minimipunkt. Tänk glad gubbe här då. Positiv, så är man glad. Då ser kurvan ut på det här sättet och då har jag en minimipunkt. B då. Bestäm funktionens nollställen om de finns. Så nollställen, då sätter jag y lika med 0 och så löser jag den här ekvationen som då skapas. X i kvadrat minus 6x plus 5 är lika med 0. Lösen med PQ-formen, så jag får att x är lika med halva koefficienten med ombytt tecken. Det blir 3 plus minus roten ur 3 i kvadrat. Och så sen har jag plus 5 här, då blir det minus 5 när jag stoppar in det här under. Så jag får x är lika med 3 plus minus 3 kvadrat, det är 9 minus 5. Det här blir 4, så jag får att x är lika med 3 plus minus roten ur 4. Som blir då x är lika med 3 plus minus roten ur 4 är 2. Så svar, x1 är lika med 3 plus 2, alltså 5. Och x2 är lika med 3 minus 2 som är 1. Så där har jag mina två nollställen. Sen ska jag ange grafens symmetrilinje i C-uppgiften här. Så, symmetrilinjen, den får jag genom att gå in i min PQ-formel och läsa av det där. Så jag kan bara direkt skriva svar här då. X är lika med 3. D-uppgiften. Vilka koordinater har vändpunkten? Vändpunkten, det är ju detsamma som min maximipunkt eller min minimipunkt. Och i det här fallet så hade jag en minimipunkt. Så vilka koordinater har den här minimipunkten? Jag vet x-koordinaten för den här minimipunkten. Så för att få fram y-koordinaten för minimipunkten så sätter jag in en 3 här i funktionen. Så beräknar jag funktionens värde när x är lika med 3. Så får jag 3 i kvadrat minus 6 gånger 3 adderat med 5. 3 kvadrat, det är 9. 9 och så sen har vi minus 6 gånger 3, det är 18 adderat med 5. 9 adderat med 5, det är 14. 14 minus 18 är minus 4. Så koordinaten för den här vändpunkten, den ser ut så här då. X-värdet visste jag var 3, för det är samma som symmetrilinjen. Och så sen y-värdet beräknade jag ju, som var minus 4. Sådär. Sen ska vi se e då. Vilket är funktionens största respektive minsta värde? Ja, minsta värdet, det får jag ju när jag tittar på minimipunkten. Det är ju det minsta värdet. Minsta värdet, det är minus 4. Och frågan, vilket är det största värdet? Vi skriver största värdet. Det saknas. Eftersom oavsett vilket x-värde som jag sätter in här, så kan jag
för att beräkna funktionens värde så kan jag alltid få ett större värde om jag sätter in ett större x-värde. Så det finns ingen begränsning hur stort värde den här funktionen kan anta. Däremot finns det en begränsning hur litet värde den här funktionen kan anta. Så största värdet saknas. F då. Kontrollera A till E genom att rita grafen. Så då tar vi fram våran grafritare, trycker på 5 för att komma till graf, sätter in våran funktion x i kvadrat minus 6x adderat med 5. Vi tar och tittar på vårt fönster och ser att det är någorlunda vettigt här. Och sen trycker vi på draw, så ritas den här upp. Det jag nu ska titta på, det är, ja, är det en minimipunkt? Ja, det är en minimipunkt. Var någonstans har jag mina nollställen? Det var ju det som efterfrågades i B. Då trycker jag på G-solve för att få fram dem. Och då vill jag fram rötterna, så trycker jag F1. Så då får jag min första rot här, x är lika med 1. Ja, det stämmer. Trycker och får fram att andra roten är x lika med 5. Ja, det stämmer också. Sedan så hade vi C-uppgiften. Då skulle jag bestämma symmetrilinjen och i D ska jag bestämma vändpunktens koordinater. Och så att då bestämmer jag min minimipunktskoordinater här, för då får jag fram både symmetrilinjen och svaret i D. Så gör vi det. Shift, G-solve. Och då bestämmer jag minimivärdet. Så då trycker jag F3. Och då får jag det när x är lika med 3. Ja, det stämmer ju. Det är min symmetrilinje. Och det är också x-koordinaten för minimipunkten. Och y-koordinaten för minimipunkten var minus 4. Minsta värdet, ja, det är ju minus 4, så det stämmer. Så det jag har beräknat i uppgiften, det stämmer.